You took out the turn. Our mud. Oh shit, pa blupa. Jävlar vilka hål det var. Exakt, livsfarligt. Jag var på väg över en jago. Rikt. Thank you.
Vad säger du? Hallå då? Var det en liten bebispöl där? Exakt. Fan vad coolt! Fan vad coolt! Exakt, vad fan är det? Ja, exakt. Kan man slicka på vatten eller? Nej, du kan komma igenom en dörr sen. Hoppas någon har gjort en riktig fälla här. Dödsfälla. Men här kan man ju bada i alla fall. Ja. Nej. Börja du. Jag är inte så sugen. Ja, jag var lite sådär. Ska vi skita i det då. Nästa gång. Jag hade inte med badbyxor heller. Ska jag ta en bild på det? En stuga där borta. En stuga där uppe till vänster. Ja, exakt.